du skulle... Nej, det visste inte jag heller. Inte för i morse. Okej, kom in. Ja, tack. Varsågod och sitt. Det är okej, jag står gärna. I 30 år har jag arbetat med att hålla ungdomarna borta från drogerna. Och i natt efter att du hade ringt så kände jag att mitt arbete har varit helt förgäves. Vet du, jag är helt övertygad om att ditt arbete har haft jättestor betydelse för alla. Sanningen är att i kriget mot drogerna har jag förlorat. Det blir mer och mer droger i min värld. Och hur man än ser på det så gör jag något som är fel. Så jag har tänkt att någon annan får gå vidare. Ta dem här. Lycka till. Ta det här ungdomshuset här i Göteborg som ett exempel. Det ska ju läggas ner nu. För jag vet inte vilken gång i ordningen. Det är som man undrar vilka droger politikerna går på. Det värsta med drogerna, det är någonting man oftast inte pratar om. Övergreppen och våldtäkterna. Det finns ju inget enklare offer än en påverkad ungdom. Hej. Hej. Jag har längtat efter dig. Mm. Vet du vad jag har lagat? Nej. Nej, sätt. Lite köttfärslimpa och lite potatis och grönsmak. Mm. Vad bra du var på tvn. Mm. Tack, älskling. Lars, har du... Lyckades du få något? Den där filmen. Vi ser den där filmen ikväll sen, eller hur? Film? Vad för film? Har du inte... Alltså, har du fått något? Den där filmen som vi har pratat om. Jag kommer inte ihåg namnet på den, men den där filmen. Som ska vara så bra. Du lovade mig. I portföljen. Du är ju en ängel i alla fall. Älskling. Du minns väl vad som hände förra gången? Jo, men jag lovar att sköta mig den här gången. Jag lovar det. Du? 3 dygn tog det innan jag hittade dig i Brunnsparken. Kommer du ihåg det? Det var de värsta dygnen i mitt liv. Jo, men... Jag älskar dig för mycket för att utsätta dig för det här en gång till. Men... Älskling, vi har prövat allt och du vet att det enda som hjälper är att du stannar här. Vad fan håller du på med? Nej! Nej! Försöker du lämna det? Kallar du det där för att slå? Håll käften, ett år till från dig, jag dödar. Förr hade du i alla fall kraft i de där händerna. Tror inte du att jag fattar vad det är du håller på med?